Välkomna till en ö då. Vem är du? Och vem är du? Jag måste klara av den här leken. Den är så svår. Ja, vi får klara av den här leken då. Jag är jättesämt på Roblox. Jag vet, vi behöver gå ett steg i taget fast där uppe ska jag. Där står det. Ravla 16, snabbla ravla 16. Bara som ni ser där. Så hejdå!